Förväntad levertid i 1946 för en patient med ryggmärgsskada var mindre än 2 år. En person med ryggmärgsskada kan idag förvänta en normal levertid. Men det sker bara i den rikaste delen av världen. I Kambodja, en av världens fattigaste land, är dödligheten bland ryggmärgsskadade fortsatt lika hög som i 1946. De 2 största dödsorsakerna är urinvägsinfektion och trycksår. 80% av patienterna dör. Mangel på kunskap är den största utmaningen.